Här har jag då två stycken olika bussföretag och man ska göra en resa då i samband med ett studiebesök. Och det ena bussföretaget har en grundavgift, alltså innan man överhuvudtaget startar bussen så kostar det 800 kronor. Och sedan då är det en avgift på 25 kronor per person. Medan då Åkes utflyktsresor har ett enhetspris på 1495 kronor. Här spelar det alltså ingen roll om du åker en person eller om du åker 50 personer. Så kostar det hela tiden 1495 kronor för den här resan. Och frågan är då hur många ska antalet deltagare minst vara för att det ska löna sig att välja Åkes utflyktsresor. Och jag ska bestämma det här genom en olikhet. Så vi kan ju titta då. Jag börjar först att skriva Annas här. Anna. Och så skriver jag Åke. Och frågan är ju helt enkelt när ska det vara billigare att välja Åkes utflyktsresor? Så alltså priset för Åke ska vara mindre än priset för Anna. Alltså skriver jag olikhetstecknet åt det där hållet. Och här då, nu börjar jag teckna mitt uttryck, min olikhet som jag ska lösa. Och då skriver jag Annas resa här, alltså hur mycket kostar det att använda Annas bussar här. Och här skriver jag hur mycket det kostar att använda Åkes utflyktsresor. Ja, Annas bussar, det kostade ju då 800 kronor plus 25 kronor multiplicerat med x då, där x, vi kan skriva här antag, x är antal deltagare. Så. Och det där ska vara större än Åkes bussar som är 1495 kronor. Så det vi får göra här då det är att lösa olikheten. Så vi tar och subtraherar 800 på båda sidor. Sådär. Och så tar vi reda på vad som händer då. Då får vi 25 stycken x kvar på den sidan. Och på den här sidan så har jag 1495 minus 800. Och det kan jag lösa då. 1495 subtraherat med 800. Och det är 695. Så 25 stycken x ska vara större än 695. Sen löser vi för x, så då dividerar vi med 25 på båda sidor här. Då får jag att de två tar ut varandra och här har jag då x kvar. Så x ska vara större än 695 genom 25. Och vad är det? 695 dividerat med 25. Det är lika med 27,8. Så x ska vara större än 27,8 stycken. Så svar. Man behöver 28 stycken deltagare. Sådär. För att det ska vara billigare att använda Åkes bussar jämfört med Annas bussar. Vi kan skriva det också. För att det ska vara billigare att använda Åkes nöjes utflyktsresor var det. Sådär.